jeg og mamma vi trengte en guttepause, for jeg har to brødre. Litt mammatid trenger man jo. Og så skulle du være riktig tjej helg. Det var stor forventning fra tjejernes side. Skal vi sitte sånn? Mamma. Hei, jeg tror vi to er rundt. Bra. Hei! Hadde ni tenkt å hyre litt sykler? Ja. Vi jo da veninneår, eller kompiser, og har barn i samme klasse på skolen. Vi bestevenner. Litt spesielt å resa bort tillsammans. Oppleve Trysil på sommeren, det helt fantastiskt egentligen. Og prova något helt nytt som vi aldri har gjort förut. Ja. Jeg har armarna på styret. Känner du att det okej? Ja. Går det bra? Ja. All right. Man lär känna nya sidor av varandra. Utmana oss lite igen med nya saker. I starten så liksom visste jeg ikke helt hvordan man brukte sykkel. Innan man visste hur det var så var man lite nervös. Det gäller att hålla tungan rätt i munnen. Det jag var rädd för, det var att banan skulle liksom vara kjempebra svinger och att jag bara skulle plötsligt krascha och sånt. Det gällde mig inte. Man är van att cykla på en så här damcykel i stan med smala hjul. Så man vågar inte riktigt lita på cykelns förmåga. Jättebra. Än så länge. Okej. Går det bra? När man hade testat sig fram lite grann så märkte man att här kan man ju verkligen utmana sig själv mer än vad man gör annars. Var det kul? Ja. Yes. Bra. Lasse Leidar. Det här är ett perfekt ställe egentligen att åka till, för det är så tyst. Ja. Känner du det? The hills are alive with the sun. Man ser ju inte så mycket av backarna när man hyr cyklarna. Det är mer när man står där med cykeln och ska ner. Så man känner lite på att det suger i magen. Jag föreställde mig att det var jättebranta backar och att det var väldigt höga krav på teknisk hög nivå. Men det är ju sådär så alla egentligen kan göra det. Det är precis som när du åker slalom i fjällen, att det finns en backe för alla nivåer. Bra, Elin! Så det gick ju fort till att man bara fick adrenalin och hade det kul hela tiden. Det var häftigt. Åh, fy fyllen! Det är ju skitkul! Ja! Åh, det är jätteskönt. Man bara glider liksom. Vilken utsikt det är! Jag är helt sjuk. Åh! Jag gråter inte för att jag är ledsen, jag gråter för att... Det är ett bra sätt att lära känna varandra lite bättre. Gör något aktivt tillsammans, gör något som man aldrig har gjort förut. Då kommer nya sidor fram automatiskt. Om man vill ha en aktiv semester så är det helt perfekt. Du kan bada, du kan rida, du kan cykla, du kan vandra, du kan göra allting då. Jag har lust att åka tillbaka hela familjen. Vi har lust att dra för oss cykelfärgen. Ja, samman. Skål för Trysil. Skål för tjejkväll. Tjejhelg.